Tjena, det här blir en dålig grafik, men vi ska bara gå in på Minecraft-server. Vi ska bara visa den lille Robin-kungen hur man ska fan göra med sin server. Tyvärr kommer jag inte på det. Just om du vill OP dig själv kommer jag på en grej. Då ska du trycka på OPS. Alltså OPS. Ja, det går dålig grafik, jag vet det. Tyvärr. Men kom igen, Minecraft server. Kör. Nu ska vi bara öppna vår map. Vi måste logga mig. Vi måste bara logga in Hamachi. Bara logga in här matchen. Dålig grafik, ja. Okej, det här var vad han ville se. Här är hela servern, procenten. Där nere kan du skriva. Alltså under... Titta, OP... Edvin JC. Du kommer upp. Konsol. Oping Edvin JC. Och Google. Det är dålig grafik, jag vet. Men tyvärr är det. Jag. Vad heter det nu? Vad heter det nu? Fan. Vi gick in på Hamachi.